I det här fallet då Ångermanland, det är Byström och Ballrud som målvakter, Angerbjörn, Herubing, Samman, Sundström, Lindahl. Vidare med Sjöblom, Timander, Wennerberg, Åkerman, Nylén, Stridsman, Nordqvist, Lind, Pålsson, Byström, Bergenström, Byström och Strandberg. Och Mila Sundström är ju en spelare som vi kommer få återkomma till i den här sändningen. Har en förmåga att ändra matchbilden helt så fort han är på isen så...